Idag ska vinterdäcken på. Hämtar vi upp vinterdäcken från källaren. Sen ska vi åka till en verkstad och fixa dem. Doktor! Så där, då har vi äntligen bytt vinterdäck. Skönt att ha fått det gjort. Väntar nu på att pappa ska komma ut här. Ska han köra hem mig. Sen ska jag äta lite lunch. Sen ska jag gå och träna. Och sen så är SM i simning på Eriksdalsbadet här i Stockholm. Det är dag 4 av 5. Så jag ska gå och heja på mina kompisar i Neptun. Och även i andra klubbar. Men ja, Neptun är ju min klubb. Så det är planen för kvällen. Cykeln och outfiten. Vi har Miami Heat kepsen, vi har en kavaj, vi har linnet under. Nu ser ni inte det här, men spaviskor dit. Jag håller på och ta lite bilder med kameran till ett Photoshop-projekt som jag har. Ja, när man jobbar själv så här, så jag har köpt en sån liten, jag vet inte om ni ser. Där har vi den, det är en fjärrkontroll. Så slipper man gå fram och tillbaka till kameran hela tiden för att sätta på avlösen, eller självutlösen. Så det är bara stå och knäppa av bilder så här, så det är jävligt bra. 200 spänn. Riktigt värt. Så ja, det här är vad jag gör. Under dagen, som sagt, jag bytte bildäck innan. Så nu har jag tagit lite foton här, ska jag föra in dem på datan. Sen ska jag fixa lite lunch. Som ni kan få se sen. Och sen så drar jag till badet, kör knäböj. Och sen så har vi SM på kvällen. Får heja fram alla, så de simmar så sjukt bra nu alltså på SM. Det är helt galna tider. Både tjejerna och killarna. Hela Sverige presterar bra, så det är kul att se. Det känns så jäkla bra att man slutade när man slutade. Jag slutade simma för 3 år sedan och jag hade verkligen inte hängt med i den här takten. Alltså det, ja, men det är skönt att man är bra på något annat. För min del så är det gymmet då. Inte jättestarkt, men lyckats biffa till med en hel del på de här 3 åren som jag hållit på. Jag har faktiskt en vecka ganska exakt, 1 december, så jag gymmat i 3 år. Det sägs ju att de första 3 åren är då man skaffar sig alla noob gains, som det heter på engelska. Nybörjar, jag vet inte om man ska översätta det på svenska, men det är i alla fall de första 3 åren där man lägger på sig som mest muskler. Så att om man ska tro på det, vilket jag tror på det, jag har sett studier. Vet du, skalan går så här på 3 åren uppåt och sen så börjar det avta. Så nu kan man inte förvänta sig så jättemycket muskeltillväxt där kommande år, antar jag. Men jag har byggt upp en acceptabel volym. Så att även om jag bara bibehåller den här, så är jag väldigt nöjd. Så jag ska kanske lägga om lite fokus nu på att bli starkare istället. Jag har kört med 3 månader, så jag fokuserat mer på de här 4 lyften här som är de viktigaste. Vi har bänkpressen, vi har marklyften, vi har militärpressen och knäböj. Så jag börjar respektive pass med de 4. Försöker köra 2 repetitioner, mer för styrka, och sen efter så kör jag mera bodybuilding-stuket, mer volym, mer repetitioner, fler set. Så jag ska göra ordning lunchen, så får vi se vad det blir. Det blev gammal hedlig blodpudding till lunch.
Det var nämligen det enda jag hade i kylen. Det är rätt tomt här inne. Skulle behöva åka och köpa lite mer mat kanske. Men ja, blodpudding, 500 gram. Så lite vatten. Och så ska vi ha kaffet också. Kom Elsa Pari, Stockholm Open, min sätter! Vi står på scenen med 21 och 80.